Tjena! Idag är det en liten vlogg takeover från min sida på Samens kanal. Det är nämligen så att Sam har fått körtelfeber, så han är jävligt sjuk helt enkelt. Så jag ska ta över här och vlogga lite under min dag. Sen ska jag åka ut till hamn, överraska med lite hamburgare och sånt. För Samuel älskar ju hamburgare och han kan ju verkligen laga dem själv eller åka in till stan och köpa dem som han mår just nu. Så det är lite tanken. Jag måste förbi några butiker, jag ska träna, jag ska på en vernissage. Sen drar jag till BAP, hämtar upp burgare. Dra ut till han och så gör vi en kul hos han också. Vi får se vad han säger när jag ploppar upp där med min kamera och överraskande och så. Han ska ju inte bara få sitta in och dega hela dagen. Så ni kanske har märkt att han pushat jävla mycket massa för sig, en tävling om att åka till Ibiza. Tanken var att han skulle åka dit imorgon, men han är för sjuk, så det är ju skittråkigt. Så vi måste liksom ta saker i egna händer och göra lite content åt han. Så det är tanken. Det är nämligen så att jag har ju bara min kamera med liksom mitt objektiv och så. Och jag har ingen mic, jag har ingen riktig mic liksom, det kanske ni hör. Och det är en jävla storm utomhus just nu, som heter Knud, som bara pff, så det bara blåser överallt. Vi får se hur det går att vlogga utomhus och hur mycket content det verkligen blir. Men vi ska ju försöka göra det bästa av det och överraska Samuel. Så ja, vi packar upp väskan och rullar in Sam. På gymgrossisten och plockade upp de här. Det är nämligen så att jag var på ett event med Samuel. Så kunde man slå på en sån här grej. Och så bara, ah, nu fick du så här mycket poäng. Så slog jag allt vi hade. Så jag har fortfarande skitont i handleden efter det. Och liksom typ två senaste veckorna, jag har inte kunnat köra så här bänk, axelpress, någonting. Det är jävligt segt. Så jag plockade upp de här. Jag kör ju typ aldrig med såna här grejer. Jag lyfter inte jättemycket vikt direkt. Men det är bara skönt att ha nu när jag har så jävla ont. Så ja, nu är planen att rulla till gymmet. Sen är det den där jävla vernissagen som jag snackade om. Och sen till BAP och fixa lite burgare till Samuel. Och sen rulla dit. Så ja, drar vi till gymmet. Tja, nu har jag kommit till gymmet. Jag är på stadsodonplan och ska köra lite axlar och triceps som jag hinner det. Lite småbråttom, klockan är 12:05. Jag ska vara på vernissagen 13:30. Så vi får se lite vad vi hinner med. Och det här gymmet kanske inte är det man liksom slänger upp en kamera och filmar där inne på. Det har hänt en del sjuka grejer här med mina polare. Folk är rätt seriösa på stället, så vi får se hur mycket jag filmar där inne. Men annars ses vi när jag börjar göra fotboll. Tja, jag tränar klart nu. Jag kör lite axlar. Det vart ingen triceps. Gör lite små bråttom som sagt. Klockan är väl nu typ 2. Börjar köra vid 1. Det vart lite axelpress. Det vart lite... Alltså... Typ axlar, både jag och Samuel, alltså det enda vi kör är typ vi bara kastar armarna åt alla håll med lite vikter, så blir det typ bra. Planen nu är väl duscha och sen rulla på vernissagen. Sorry för att jag inte uppdaterar något inne på gymmet, men just att Odenplan som jag är på nu är rätt labbigt. Alltså det är rätt mycket labbiga personer här. Och jag har haft polare som har typ blivit påhoppade här inne typ såhär, bara när man gått och tagit en bänk. Det är asmycket folk sådär roider och skit. Så det är inte såhär jätteroligt ställe att bara slänga på min kamera och bara tja tja. Och så jag hoppas ni förstår. Men ja, nu är planen med resagen. Sen efter det är BAP och till Samuel. Så att nu får vi se hur det går att vlogga så här på riktigt. Men jag är på väg till vernissage nu, jag har faktiskt ingen aning om var det ligger. Min mamma svarar inte, de på BAP svarar inte. Så lite så här allmänt knas just nu. Så vi får lite se vad som händer, om det blir någon plan B eller något på hur vi ska lösa käket liksom. Men tanken är väl att jag ska på den här jävla vernissagen. Det är min mammas kompis som ställer ut. Det är så här vernissage, det är massa ut. Det är öppningseventet för när man har en utställning med typ, ja, konst. Så vi får lite se vad som händer. Jag är jävligt slut på axlarna, så det här är fan jobbigt. Vi syns där. Det löste sig. Jag vet fan hur bra man hör inne. Micken är rätt shit, men Ali var här, så att allt var lugnt. Där såg man ingenting, men ja, det löste sig, vilket var sjukt skönt. Så nu ska jag bara plocka upp det här och sen åka hem till Samuel. Det vart lite allt möjligt gott. Det finns ju mycket kul att välja på liksom. Lite burgare. Det vart en BAP dubbel, en triple trouble dubbel, BAP fries. My dear friend, where have you been? Have you gone? Sunshine, we found the gold. We thought we'd be forever young.
träffa dem så här bra. Det är bara en. Nu ska vi överraska Samuel. Vi har mycket gott godis här. Där så borta så bilen, så låt oss rulla till kamelen. Bror. Kom ut. Jag kommer. Tja, jag har lite present till dig. Vad fan är du här? Jag tänkte alltså, oh, jävlar vad det blåser, vi går in. Vi går in. Det är så jävla synd om dig för att du är sjuk. Så vi ska ge lite bapp till dig. Alltså, du bara ringde mig och bara, kom ut. Ja. Jag bara, vad fan? Och så du säger, alltså what the fuck? Så vänta, så du har varit på bapp? Ja. Ej, jag har pommes också. Ja, bapp fries. Nej. Ju. Nej, fy fan vad King Kong. Nej, och det är såna här. Ja. Åh fy fan vad godis, fy fan vad godis. Okej, okay. Jag är riktigt så här. Okej, okay, bra. Då äter vi där och kör lite typ så här. Q&A. Ja, det kan jag fan göra, vad fan är det sen? Ja. All right, jag tänkte berätta dig att jag har ju då inte, jag har varit lite så här inaktiv, du vet. Den senaste veckan. För exakt en vecka sedan ungefär fick jag reda på att jag har köttfeber. Det var en vecka, ja det var det. Och jag har aldrig haft det, man kan ju bara haft det, man kan bara ha det typ en gång om året. En gång i livet. Här? Det verkar som det. Och jag tänkte bara, fan är det här? Och tydligen så är det när man, köttfeber är när man har hög feber en längre tid. Och du kan få, eller du får typ skitont i halsen. Alltså halsmandlarna, du kan få ont i örat och det är liksom, ja, du kan ha det upp till typ 2 månader typ. Vissa har längre, vissa kortare. Och sen blir man, alltså de som har det, de är liksom trötta i flera månader framöver sen. Vissa är trötta i typ så ett halvår, ett år, upp till ett år, alltså efter det. Men det är från människa till människa. Det har ju i alla fall åkt på. Och när man har den här sjukdomen så är det bara vila, för det är ett virus liksom, det finns ingen medicin till det. Och sen får man bara låta kroppen liksom låta det såhär, vad ska man säga, läka. Alltså skönt. Och när man har det här, då är det liksom levern är påverkad, mjälten är påverkad. Och det är väldigt farligt att träna då när man, ja, det är väl alltid när man är sjuk. Så ingen träning för mig nu. Och när man är helt frisk från det, alltså helt, då blir det, då får man inte träna någonting på 4 veckor. Så när jag är helt frisk från det här, då måste jag vänta en månad till innan jag får gymma. Så det här suger, det är verkligen skitdåligt. Jag har bara legat hemma och degat i sängen nu senaste dagarna. Jag har inte gjort någonting. Det har varit skittråkigt verkligen. Så det var ju lite trevligt med lite burgar. Lite krubb. Så nu käkar vi, så syns vi sen med lite Q&A. All right allihopa, nu har vi käkat klart. Vi fick lite matkomma om jag ska vara helt ärlig. Så ja. Vi degade lite. Men nu är vi tillbaka igen. Du började 2 nockos för att vakna. Jag behövde nock, nej 2. Den andra, jo okej, det var fan koffeinen han också. Ja, helt skadad men. Så är det. Men i alla fall, nu tänkte vi köra lite Q&A. Så jag la upp en sån här Insta-story, du vet så här. Man får fråga grejer. Ja, exakt. Här kör vi. Och jävlar, ja, det är en del. Du kan kolla så här, de som är mest relevanta om du klickar här. Ja, just det. Dra upp där, ja, där. Och sen visa alla. Yes, där ser man ju alla som är. Nej, men då har vi lite roliga frågor helt enkelt. Så det var fan tag sedan med Q&A, tror jag. Ja. Så nu är det dags. Okej, okay. Ska jag ställa en fråga till dig sen du är till mig? Eller ja, så här? Vi kan köra så varannan. Okej, okay. Då kör jag den här då. Bapp eller pong? Alltså jag vet inte. Alltså grejen är, man blir så jävla mätt på. Det är två olika typer av matgrejer också. Det skiljer nog så här två olika. Man går ju inte till pong om man så här. Åh, jag ska äta något jättegott. Det kan, man kan ju gå till Bappa och äta jättegod mat. Ja. Pong är mer så här. Nu ska jag bara döda hela mig. Alltså, det är billigt. Det är, alltså man kan äta hur mycket man vill. Exakt. Och man kan bara gå hem och sova efter liksom. Alltså pong är väl att man väl menar man är riktigt hungrig, tror jag. Ja. Och om du suger på god mat är det väl typ Bapp. Bapp är det vi käkar nu, hamburgare. Ja. Så där, det beror helt på. Okej, om det var två olika hamburgerstranger, det är vilken som var bäst. Men nu är det helt två olika grejer. CS eller Fortnite? CS eller Fortnite, jag såg den här frågan förut, jag bara fuck. Okej, okay. Grejen är så här. Jag tror CS är fan bättre. I grund, alltså, i grund och botten. Alltså det är ett svårt spel. Och CS är mycket mer skill level spel skulle jag säga. Det krävs mer skill för att vara bra på det spelet. Fortnite handlar mycket typ, mycket skill men mycket fan tur också. Ja. Vart du landar, att du får bra grejer. Att det ligger en kista där och bla bla. På CS då får alla samma förutsättningar. Ja. Så det tycker jag är mer fair. Jag tycker Fortnite inte är ett fair spel att tävla i. Så folk som, alltså när det är så här turneringar med typ så här 1 miljon så här dollar i prispotten. Jag tycker det är sjukt egentligen. Alltså det är, jag vet inte fan alltså. Men det var inte det som frågan var. Frågan var CS eller Fortnite, alltså, CSGO. Ja. Och Fortnite kommer inte hålla längre, för det går inte att bygga en bra bas av e-sport. Ja, och det är bara e-sport som håller liv
i liv länge. Ja, spel i liv länge. Exakt. CS är typ så här det bästa spelet inom e-sport. Ja. Så nej, det vill nog CS här. Okej, alltså är det seriösa frågor eller är det så här lite så här blandat eller så? Jag är på vad som. Okej. Okay. Det ska inte bli några jävla Bröderna Berg. Nej, okej. Okay. Nej. Alltså den här frågan kommer ju i varje Q&A. Och det är så här, det beror, alltså jag skulle kunna göra en ny Q&A imorgon. Ja. Jag skulle få den frågan då. Och det är ju om man har en brud eller inte. Ja. Det är så här, men fast det är alltid så här på olika va. Har du Gary? Har du tjej? Har du brud? Är du tillsammans med någon? Det är så här, det är olika, ja, så här formulerat, ja, hela tiden, så man kan ju så här. Ja. Nej, vi båda kan ju svara på den. Och nej. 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 Ja, men den var så här kort och tråkig, ja. Så då tar vi en till. Kommer du på DreamHack Winter? Tror det. Man, ja. Alltså man vet ju aldrig, det kan ju bara helt bestämma något. Men det ser ut som det är så. Mm. Jag kommer komma dit oavsett. Jag ska, är nog där. Mm, jag kommer ihåg in det där. Fan är det här? Gammal och alpsid, men jag blev smart. Alltså what the fuck? Vi kan ta en snabb fråga först. En snabb fråga. Hur mycket väger du just nu? Jag vägde mig typ 2 veckor sedan och då har jag så här gått ner som fan. För jag har ju varit sjuk och jag har inte kunnat gymmat alls. Så jag låg på 88. Det här kan vi dra. Varför började du med YouTube från liksom första början? Den här frågan har jag svar på. Jag vill bara säga det, om ni har massa så här frågor ni så här vill så här, se och höra mig, så vet ni svar på frågor. Kolla på mina gamla Q&A, jag har gjort hur många som helst. Varför började med YouTube var väl att i grund och botten så hade jag en Minecraft-server. Och det finns, du vet, när man vill ha server, eller när man vill ha folk till sin Minecraft-server, då lade man ju på så här Planet Minecraft och grejer, minns du de här sidorna? Ja. Bara, join my server, bla bla. Men det funkar typ inte, det kom typ inte in någon spelare därifrån. Så jag bara, men det bästa sättet det är så här att marknadsföra sin server på YouTube typ. Så jag la upp så här först några let's plays på Minecraft och sen tänkte jag, efter jag gjort det och fått lite så här views och lite subscribers, då säger jag så här, bara jag har en Minecraft server, gör det om ni vill. Och det var typ egentligen det jag gjorde. Sen öppnade upp min server Cellroll. Det var bra skit. Det var bra skit, det var riktigt alltså, good times alltså. Det är man, alltså. Jag tror aldrig man har känt sig så, alltså man hade så mycket makt. Mm. Alltså man hade så mycket makt på den servern, det var så jävla kul. Ni som spelade på den servern, kan inte ni bara kommentera? För ibland kommer det fram folk och säger bara minns du Cellroll typ? Jag bara ah! Eller typ såhär dra vad jag nickade på Minecraft och bara ja. Sådana grejer, ah tja. Det är helt sjukt, det är helt sjukt. Och nu ser jag att nu lyser kamerabatteriet här, så vi byter batteri och syns om en sekund. Där är vi tillbaka! Den här frågan tror inte folk liksom tror att vi vågar ta upp. Men nej. Jag känner så här bara, vi gör det. Tycker du Nocco kopierar clean drink smakerna typ? Ja. Alltså det roliga är att Nocco började ju sjukt mycket tidigare clean drink. Och sen kom clean drink och typ lanserade två smaker som typ var lika Nocco. Och sen hann clean drink släppa deras vad heter det? Deras passion innan Noccos passion nu. Mm. Men vi som liksom chillar lite med Nocco. Alltså Louise som jobbar där skickar en bild på deras burk med alltså en passion. Alltså en månad innan de släppte den. Det är inte så att de så här kom på en smak över natten och bara gör den. Så att jag skulle säga att varken Nocco eller clean drink kopierar alltså varandra. Det blir ju men, så bara automatiskt. Alltså jag vet, jag har ingen aning. Jag har ingen aning alltså om det är någon copycat eller någonting. Alltså det blir ju så. Men jag tänker så här, tänk dig alla proteinbars, alla ja. Olika proteinbars, alla de har ju samma smaker. Ja, alla det har ju samma smak på allt. Alla har ju samma smaker och så här, energidrycksburkar, alltså det är så här, alla har samma smaker. Det finns ingen ny smak. Nej. Typ. Alltså så här, så jag vet inte, jag tycker så här det är lite irrelevant. Ja, jag tycker det är lite töntigt att liksom tjafsa om det där att folk snor smak och grejer. För alla gör ju smaken på sitt ja. Egna sätt också liksom. Favoritserie på Netflix. Har du något kul du nu kolla på? Just nu kollar jag på The Blacklist, fast det där borde inte jag sagt, för nu kommer folk spoila massa grejer i kommentarsfältet. Så det var en gång när jag kollade på en serie, ja. Och sa jag på streamen, jag bara, någon bara, vad kollar du på för serie just nu på Netflix? Jag bara, men jag kollar på, vad var det? Jo, det var typ Arrow eller något sånt. Ja. Och någon bara spoilade allting i chatten. Jag bara, alltså jag kommer inte läsa kommentarsfältet på den här videon, om jag tar med den frågan. Jag kollar på The Blacklist just nu, det är fan bra, det är bra. Har du sett den? Ja det. Hela? Nej alltså, jag kollade för jättelänge sedan. Ja. Alla säger ju också det, men hur gammal är det? Jag trodde den var så här 2017. Ja, nej, den är inte jätteny alltså. Alltså själva så här, kvallen på den är så här, du vet, ser så här skitbra. Ja men alltså, den är asbra gjorde så. Ja. En snabb till då. Omkrets runt vickan. Du var ju mätt där, vad var det? Nej jag har inte det. Har du inte? Nej. Ja det ska vi inte göra nu i alla fall. Nej, den har blivit fest lite. Ja, jag har sagt i 2 år att jag ska göra det.
mäta min bicka. Jag trodde du gjorde på stream någon gång. Nej. Vem donerar mest till dig på Twitch? Jag tror det är Airbe 1990. Ja, fast vad heter han egentligen? Han som har donerat mest, ja, han heter inte sitt riktiga namn på Instagram. Men han heter Alexander. Han bara, du ska kalla mig Alex. Jag bara, okej, sorry brors. Alex heter han, han har donerat galet, galet mycket. Och du vet, han har ju sagt att han vill bjuda mig på go-kart i Stockholm. Ja. Och jag bara sagt, jag typ såhär, jag har aldrig kunnat, eller så varit sjuk när jag gjort det. Men helt ärligt, vi borde fan dra och köra go-kart på annan dag. Ja, lätt. Igen. Alltså tänkte han ha donat mest av alla, tror jag, på Twitch till min stream. Eller så är typ han topp 2 eller typ 3. Men jag vet att han är typ antingen 1, 2 eller 3. Han är galen i alla fall. Så big up och big shout till Alex. Galen grabb, galen grabb. Jag drar lite snabb här till. Grogg eller cider? Grogg, alltså man dricker inte cider. Nej, jag håller fan med. Cider är för jävla... Ja, det känns ju konstigt att säga så, men alltså det smakar bara jävla massa socker och jag gillar inte socker generellt så. Nej, jag håller med. Jag gillar inte cider, jag blir typ i kaggen alltså. Ja, och det är så jävla mycket bubblor, man bara går runt där och bara bubblor, bubblor. Ja, det blir bubbligt i magen. Nej, grogg i fan, grogg kan vara mysigt alltså helt ärligt. Vad lyssnar du på för musik och typ såhär svensk rap och sånt, vad tycker du om det? Okej, jag lyssnar på ingen svensk musik alls nästan. Typ inte. Jag gör fan inte det. Nej, jag lyssnar inte på Tjuvjack så mycket längre alls. Alltså det var typ lite förut. Jag lyssnar typ bara på såhär... Alltså okej, okay. Allt som börjar på Lill, Samuel Diggare. Typ. Lill Alopstik skulle kunna göra en låt. Och Samuel, oh fuck, vi blöster upp på streamen. Alltså. Undrar hur många olika Lill XXX jag har i min Bogdan-listan. Ja. Det är en del. Nej men alltså, det, jag vet inte, jag gillar alltså rap som inte är på... Alltså ja, engelsk rap liksom, det är typ det jag diggar mycket. Sen så tycker jag ju liksom så här, alltså andra så här house och sånt också är nice. Men svensk rap, jag vet inte, jag tycker inte det finns så jättemycket. Jag tycker rap blir bättre på engelska på något sätt. Det blir ju så bara. Den här, vad är Alpstigs drömkamera? Du är fan intresserad av kameran, det här är din kamera just nu. Det är min lilla, det var den här jag filmade på i början av vloggen. Ja, exakt, den här har jag filmat på mig idag. Men vad är din drömkamera? Alltså, skulle det vara någon så här fotokamera typ, någon Hasselblad eller typ så här. Face One. Men de är ju typ jättestora, väger jättemycket, tar sjuka bilder. Och då måste man typ bära med sig en hel studio och när man ska ta en bild. Filmkamera typ, jag vet inte, alltså någon riktig så här produktionskamera. Fast ändå lätt att ta med sig, typ Red eller något sånt. Eller typ Arri Alexa 65 eller vad fan de heter. Det finns mycket kul, så det är lite svårt att säga så. Jag är rätt nöjd med kameran nu, så att det är... Ja, den är nice, den är nice. När kommer du flytta hemifrån tror du? Ja du! Och vad är planen liksom? Vad är planen egentligen? Alltså helt, jag trivs ändå jävla bra hemma. Jag har inga planer på att flytta faktiskt. Jag ser inte varför man ska ha jättebråttom med det egentligen. Ibland kan man känna så här, bara, fan vad skönt typ att bo själv typ. Alltså egentligen, ja men typ så här göra sitt och typ, jag vet inte. Nice typ, men ibland typ av fan vad skönt att bo hemma. Ja. Morsan löser liksom. Morsan löser det mesta. Och Kenta lite kommer med sköna kommentarer liksom. Ja, exakt. Nej men jag vet inte, alltså jag har ingen aning. Men jag vet inte, jag är ingen sån som kommer bo hemma tills jag är typ så här 25-30 liksom. Nej. I början av 20 års, vad ska man säga, stadiet. Ja, runt om kretsarna. Ja, runt om kretsarna, då blir det nog Malta. Malta, vi ska flytta ner till Anomaly. Shoutout, det är bara att bjuda in oss liksom. Vi exakt, kommer vi kommer dit och lirar ett kasino kanske, vem vet? Ja, vem vet. Här kommer en fråga från en legend faktiskt. Jag smygföljer den här snubben, han heter Steven Örnerstedt. Han är typ svensk mästare i tyngdlyftning. Vadå? Han, Steven Örnerstedt, jag kan visa han här. Ja, vem är det? Kolla, han är helt sjuk. Ja, nu är han 19, han har världsrekord i, vet du, tyngdlyft, eller squat. Jag vet inte, alltså. Jag började väldigt sent med bänkpress när jag började gymma. Jag menar, du körde ju alltid hantlar typ. Nej. Typ jag körde bara cableflies och maskingrejer. Så jag körde inte bänkpress typ såhär första 7-8 månader när jag började gymma. Jag vet inte om det är typ därför, och jag hade skitdålig teknik på bänken i början. Så tog mig lång tid att lära sig det. Men jag vet inte. Bänk är inte min jättestarka sida. Nej. Typ inte. Och alltså du tränar ju inte på det sättet, så att det blir liksom naturligt att det inte är så. Ja, exakt. Du lovade mig att bjuda på tacos för snart 2 år sedan. Vadå, vad tacos? Vad snackar du om? Alltså jag hatar så här frågor bara. Aldrig mer göra det här och aldrig mer göra det här resten av ett liv. Vad hade du valt? Man bara, alltså typ så här. Varför är Alpsik så fucking fet? Jag hoppas att jag inte är rund liksom, bara typ så här. Oh, fet, cool liksom, fet, grym så här. Tack. Ja. Hur skrev man det? Det känns ju typ, alltså det är både ett frågetecken. Vänta, vem är det? Du tror Fredrik Melander.
Ja. Ja. Vad sa du? Vad är ditt mål med YouTube? Fitness YouTuber som Steve Cook typ, eller så här vanlig lifestyle vloggare? Jag vill inte vara, du vet, så här, bara gym, alltså så här, du vet, bara gym. Nej. Jag vill kunna göra, du vet, så här, roliga grejer också, du vet, så här. Jag är ingen så här Steve Cook grej. Alltså nej, jag vet inte. Men mer så här casual lifestyle. Ja, exakt. Men sen, sen lite nisch på träning. Ja, men lite nisch på träning, exakt. Eller en kombination där tycker jag. Jävligt nice. Jag gillar inte att bara fokusera sig på en grej på sin kanal. Jag vill fan göra lite allt med lite gott och blandat. Så med en liten godispåse ungefär. Ja, vi stänger Q&A för idag. Ja, och slutar där. Hejdå.